Say you call. Fem, fyra, tre, två, ett. Så. Start 60. Gör 5, 100. Vänster 6, över litet grön. 80. Höger 6, över litet grön. 80. Lyft 300. Höger 3 minus, öppna över grön. Öppna över grön här borta. Till vänster 4 plus. 6. Vänster 4 plus 60, höger 4 till vänster 5 över krön, ny 44, 44, 60, krön 50, vänster 5 halv lång, öppna till krön 80, vänster 4 plus till höger 4 plus över krön och 180, över mot höger. Kom igen, kom igen. 120. Vänster 2 till krön 30. Vänster 2 krön 30. Höger 4 plus över krön. Höger 4 över krön 80. Höger 4 minus 80. Höger 2 i vägfall. Höger 2 i vägfall. Till höger 3. Höger 3 till vänster 4 minus, stig inner här, 100. Höger 3 plus, över krön 30, öppen höger rätt i vägfall. Öppen höger rätt i vägfall, 200. Krön 150. 150, höger 4 plus, 200. Höger 4 plus, här framme, 200. Krön, efter här har vi krön till vänster 1 minus i vägfall 30, vänster 1 här uppe, vänster 1. Här är bra. Vänster 1, vägfall 30, höger 2, 80, vänster 6, ny på 3 plus, här kan man glatt inne, 50, höger 2. Höger 4 har 40, dubbelvarning nu, här är vårt krön, inre ytter här, till, höger 4, 50, vänster 5 minus, till, vänster 1 i vägskäl, vatten inner, här kan vara vatten inner, 40, det var sten, krön 50, krön till, höger 4, minus 120, vänster 6, över 5 till vänster 6, upp 100. Vänster 6 till vänster 6, upp 100. Höger 3 minus här uppe, 300. 300. Öppen, öppen, hörnan höger. 600. Öppen, hörnan höger, här framme, 600. Nej, däcken inåt. 600, lyft vid stort träd, 120, lyft här framme, 120. Som uppsikt när det är svanken. Ja, sen är den, ska jag ta detta? Ja, det kan du. Höger 3 plus till vänster 4, sten inåt. Vänster, höger 3 plus till vänster 4, sten inåt. Vänster 1 i vägskäl, 180, det är bra. Vänster 1 här framme, i vägskäl, 180. Vänster 4 plus till höger 4 minus över krön, 300. Vänster 4 plus till höger 4 minus över krön, 300. 300. Höger 3 minus, öppna halvlång, 50. Så här framme, 50, 3 minus, öppna, halvlång, 50, 2 i, vänster 5 minus, halvlång, 180, 2 i, vänster 5 minus, 180, smör, bra. Ja, men det är bra.